vad som behöver göras, eller hur? Ja. Vill vi ta bort vinsterna i välfärden? Ja. Vill vi ta bort vinsterna i välfärden? Ja. Vill vi stoppa nedskärningarna i välfärden? Ja. Vill vi utveckla vår gemensamma välfärd? Ja. När? Nu. När? Nu. När? Nu. Ja, härligt. Bra där. Vårt mål är en äldreomsorg med brukarnas och personalens behov och delaktighet i centrum. Fri från underbemanning och stress. Vi driver följande krav. Stoppa övervakningen av hemtjänstarbetare. Ge oss det andrum och det kisspauser vi har rätt till. Inkludera vår kompetens i planering och beslut som rör oss. Sedan införandet av LOV så har antalet hemtjänstföretag i Stockholm nästan tredubblats. Nu är vi uppe ungefär 250 stycken som de äldre ska tvingas välja mellan när man är gammal och sjuk. Hälften av de här saknar den grundläggande tryggheten som ett kollektivavtal innebär för personalen. De senaste dagarna så har jag varit med om två händelser som jag tycker så här ringar in några av de huvudsakliga problemen i hemtjänsten som jag tänkte berätta för er. Det ena är att jag brukar vara ute i gymnasieklasser som bland annat utbildar sig till undersköterskor eller barnskötare och prata om vikten att organisera sig fackligt och vad ett kollektivavtal innebär för tryggheten som anställd. Förra veckan så skulle jag gå ut i en omvårdnadsklass, de som utbildar sig till undersköterskor som ska ta hand om våra gamla och sjuka så småningom. Och läraren där tyckte att så här, det är jättebra att ni kommer ut och pratar från facket, för nu håller de på att driva ett projekt här där de ska starta hemtjänstföretag. Så det är jättebra att ni berättar för dem vad man ska tänka på för personalens villkor. Det är liksom dit vi har kommit idag. Man ska inte lära sig att ta hand om folk, man ska lära sig att starta företag. Det andra var att min chef kallade till ett viktigt möte förra veckan, dagen innan 1 maj. Alla personal skulle samlas i köket och hon berättade att vi har haft 6 fina år ihop, men från och med imorgon ägs ni av Valeris. Det var en liten chock. Nej. Aleris hade representanter där och de pratade lite om att det kommer inte bli någon skillnad. De har ett sämre kollektivavtal än vad vi hade, men det kommer inte bli någon skillnad. De pratade om att det är mycket diskussioner nu i media och i samhället om riskkapitalister i välfärden. Men det ska vi inte vara oroliga för att Aleris, de ägs inte av riskkapitalister, de ägs av Wallenberg. De är snälla kapitalister. Min chef som då köpte vår arbetsplats för 275 000 fick ungefär 25 gånger i vinst på den här affären. Förutom det som hon har plockat ut under de här årens lopp då. Jag tror inte att Wallenberg lägger 7 miljoner på vår lilla arbetsplats för att de vill göra en samhällsinsats och vara snälla. Civilkurage passar sig inte. Jag lärde mig den läxan för länge sedan. Men jag glömmer det så lätt ibland när hjärtat bultar. Man får inte bry sig om en annan. Du ska stå där som ett fån. Men någon blir utsatt för misshandel och rån, fascisthandel, och du klagar på mitt tempo. Försäkringskassan säger att jag bara kan få pengar om de kan vara helt säkra på att jag ska dö. Om jag ska dö, då behöver jag väl inga pengar! Det är inte orimligt att vi ska, som betalar landstingsskatt, också ska ha någon chans att ha någon slags vård. Det är inte för... Jag tänker på framtiden och vill inte bli äldre. Det är inte för att jag är rädd för att åldras, utan för att jag är rädd att behandlas som en produkt.
Hela våra liv har vi blivit behandlade som konsumenter eller brukare. Vi är produkter i ett system som ser oss som stora pengasäckar. Jag vet ju att eftersom jag studerar, jag tillhör en liten sexuell minoritet som läser finanspropositioner och sånt där. Vi är inte så många, förstår ni. Men vi som gör det, vi kan till exempel se att arbetslöshetsförsäkringen har gått med 90 miljarder i överskott sedan 2001. Pengar som löntagare har betalat in har man inte fått ut. Vad de 90 miljarderna gått till? Ja, naturligtvis till skattesänkningar. Samma sak med sjukersättningen. Sjukkassan har gått, eller sjukförsäkringen har gått med över 35 miljarder i överskott. Sådana här siffror får man aldrig se, därför de berättar något väldigt, väldigt politiskt farligt. Nämligen, vi har råd att krossa fattigdomen i Sverige. Att vi har en socialtjänst som inte kan garantera stöd och skydd till kvinnor och barn som utsätts för hot och våld. Vi kan inte acceptera en socialtjänst som inte kan erbjuda tillräckligt stöd och behandling till människor med missbruksproblematik. Vi kan inte acceptera en socialtjänst som inte kan garantera ekonomiskt stöd till de som saknar försörjning och har rätt till det. Vi ställer oss frågan, hur gick det till när socialt arbete som enligt socialtjänstlagens portalparagraf samhällets socialtjänst skall på demokratins och solidaritetens grund främja människornas ekonomiska och sociala trygghet, jämlikhet i levnadsvillkor och aktiva deltagande i samhällslivet, när det istället kom att handla om en budget i balans? Ja, precis. Hur gick det till när organisationen av det sociala arbetet marknadiserades enligt New Public Management och medborgarna reducerades till att bli varor och utgifter i ett köp- och säljsystem uppsplittrat på olika enheter?
Hur gick det till att det är ett av världens rikaste länder blev så att människors fundamentala behov av mat, bostad och försörjning gick från att vara en offentlig och samhällelig angelägenhet till att bli privata lösningar och välgörenhet? Hur går det ihop att vi under parollen, arbetslinjen och pratet om människors eget ansvar ska tvinga människor att söka arbeten och bostäder som inte finns? Samtidigt som vi har en hög arbetslöshet har vi en ökning av övertidsarbete som skulle kunna räcka till över 100 000 heltidstjänster per år. Hur gick det till när psykisk ohälsa blev den vanligaste orsaken till sjukfrånvaro i Sverige? 2013 medicinerade över 500 000 kvinnor i Sverige med SSRI-preparat. Är det verkligen lösningen på problemet? Hur är det möjligt i ett av världens rikaste länder att var tredje sjuk eller arbetslös lever under fattigdomsgränsen? Att en tredjedel av alla ensamstående mammor lever i fattigdom? Att hälften av alla kvinnliga pensionärer lever i fattigdom? Samtidigt som kraven och tröskeln har höjts för att få försörjningsstöd, socialbidrag. Idag beräknas 20% av de som utförsäkrats stå utanför alla trygghetssystem. Den snabbaste växande kassan idag är anhörighetskassan. Vi är på väg tillbaka till den fattigvård vi hade i början av förra sekelskiftet. Vi har också en återgång till kvinnors obetalda vård och omsorg av anhöriga. Idag är 70% av alla anhörigvårdare kvinnor. Hur många obetalda finns det? Politikens mål har varit att avveckla den skattefinansierade välfärden genom att skapa en bild av bidragstagare som passiviseras av en offentlig välfärd. Samtidigt har bidragen till hög- och medelinkomsttagare genom bland annat jobbskatteavdrag, ROT och RUT ökat. 2012 gjordes en skattefinansierat ROT-avdrag för 1,5 miljarder kronor i Stockholm. Detta kan jämföras med kostnaden för försörjningsstöd i Stockholm som då var 890 miljoner kronor samma år. Och vi vill ha en förändring. Därför bryter vi tystnaden. Vi vill ha tillbaka ett samhälle med en stark offentlig välfärd. Vi vill ha en socialpolitik som garanterar alla medborgares basala behov av försörjning och bostad. En socialpolitik som motarbetar ojämlikhet. Vi vill ha ett socialförsäkringssystem som garanterar försörjning vid arbetslöshet och sjukdom. Vi vill ha löner och pensioner det går att leva på. Vi vill ha att socialt arbete ska organiseras utifrån socialtjänstlagen där människors behov står i centrum och inte utifrån marknadslagar. Vi bryter tystnaden för att synliggöra ökningen av fattigdom och ojämlikhet i ett av världens rikaste länder. Vi vill att socialt arbete ska vara en del av kampen mot fattigdom och ojämlikhet, inte en del av en samhällsstruktur som vidmakthåller och bidrar till ökade klyftor genom kontroll och krav på motprestation. Ojämlikhet är roten till sociala problem. Frågan till oss alla som står här idag är, vilket typ av samhälle vill vi ha? Tack! Vi kan ta det som ett hot. Vi har inte alla hästar hemma. Jag är för fan inte riktigt klok. Men vi vänder och vrider och undviker så som storföretagens pengar gör vissa förflyttningar. De har hittat en skatt i de fattigas fickor. Låt dem äta sig själva till döds. Låt dem störa sig på flyktingar. Låt dem bråka sinsemellan och jonglera sina bagateller. Låt sovstaden ta hand om deras småskador. Men jag vill kasta in sin hatt i en situation. Vi gör som alla andra. Eller tycker du att man ska kasta in sin hatt?
fick efter valet 2010 delta i en debatt med EU-jurister i Bryssel. Och där man skulle försöka tala om vad det här är i tjänster i ekonomisk utintresse. Och då sa höga EU-jurister att det enda som inte är ett ekonomiskt intresse i EUs mening är militären och polisen. Allt annat är ett ekonomiskt intresse. Och det betyder att allting kan privatiseras eller utsorsas som det heter. Det är bara en tidsfråga när det ska ske. Just nu då så sitter EU och förhandlar i hemliga rum med USA. Så att man kan konkurrera bättre mot de här brittländerna som Brasilien, Ryssland, Indien och så vidare. Och därför vill man ha ett gemensamt handelsavtal för att stärka EUs och USAs intressen. Det kommer att påverka många olika sektorer. Vi riskerar att få GMO-grödor till Sverige. Men sen finns det också något annat problem med det här. Att om det är så inom välfärdssektorn, att vi har till exempel amerikanska sjukvårdsföretag som agerar här i Sverige, då har vi ju redan. Så finns det en domstol som är i det här avtalet med tre så kallade jurister som är tillsatta av storindustrin självt. Och är det då så att till exempel svenska regeringen skulle komma på, ja, den här regeringen kanske inte gör det, men om det blir en ny regering så kanske den skulle försöka åtminstone att säga att man inte får göra vinst i välfärden. Då kan det här företaget stämma svenska regeringen till den här trepersoners domstolen. Och beslutet kan bli genom den här trepersonsdomstolen att regeringen måste då betala ut vinster till det här företaget för att de inte fick fortsätta verksamheten i Sverige. Så jag slänger mina plåsterlock i tiden, läkar såren, och jag lägger dagens ribba lågt och hänger tvätten på det. Hel och ren från alla problem, jag sätter mig ner och sappar TV i min heliga ensamhet eller närmaste vänner BB. Ibland blir jag rastlös av att inte komponera. Jag vill bidra till vår era, producera, inte bara konsumera. Men inte idag, för idag samlar jag inspiration och motivation och bara må bra, njuter var minut som far sin ut mot stan i sakta mak. Okej, kan vi se lite händer luften igen så gör vi det här ihop. Ett oberäkneligt liv. Ha, man får ta det bit för bit. Har varit en lång väg hit. Men vi lät det ta sin tid. Okej allihopa, skitkul att ni är med. Tack så jättemycket. Okej. Ska vem som helst få driva skola? Nej! Ska vem som helst få arbeta i skola? Nej! Nej, tyvärr. Sedan man tog bort regleringarna av lärares arbetstid och överhuvudtaget kravet på behörighet så har lärarnas arbetsbörda ökat markant och det är allt färre som är behöriga lärare i dagens skola. Idag så har vi friskolor som drivs av riskkapitalister som till exempel EQT-ägda Academedia som gick med 333 miljarder kronor i vinst nu senast. De här vinstdrivande friskolorna i stort har färre behöriga lärare och som också är anställda till lägre löner. Kapitalismen som skapar arbetslöshet, fattigdom, orättvisor och att kapitalet tar ifrån vad vi producerar. Det är precis vad som händer idag både i tunnelbana och på vården och i skolorna och överallt. När våra medlemmar Kebba Travaj och Kadir Kasirga på Securitas avslöjar att de fuskar när de kontrollerar biljetterna, vad händer då? De får skriftliga varningar och Moderaterna ser till så att de inte kan få behålla jobbet. Det är liksom politiken och de privata vinstintressen tillsammans. Det här finns ingen ände på den katastrof som har blivit. Jag har
har ingen hemvist och nationalitet. Murar och gränser över hela vår planet. Marken blir privat och stängslen blir fler. Och jag har inget hem här i världen mer. Har inget hem här i världen mer. Jag är bara en spillra som ingen utväg ser. Börserna går upp och lönerna går ner. Och jag har inget hem här i världen mer. Tack, det gjorde ni bra. Det är mer än nog nu. För att få en någorlunda fason på välfärden så krävs ett radikalt annorlunda politiskt styre än det vi fortfarande dras med. Ibland kan det kännas som om Albert Camus, Nobelpristagare i litteratur, faktiskt hade rätt när han sa: politiska regeringen har per definition inget samvete. Med andra ord, det är vi gräsrötter, vi oparlamentariker, som så gott vi förmår tillsammans får försöka hjälpas åt att täcka denna fatala existentiella bristvara. Det finns två begrepp av vikt i det här sammanhanget. Det är intresse och identifikation. Intresse för allsköns problem och frågeställningar, det kan vara mycket lätt att ha. Och det måste man visa om man till exempel är politiskt aktiv och vill göra en politisk karriär. Men identifikation, det är något helt annat. Det här att känna en stark inlevelse, så att man nästan känner och tänker som den, som de man visar intresse för. Avsaknaden, den totala avsaknaden av identifikation blev ganska uppenbar under den senaste politikerdebatten i TV, partiledardebatten. När man kom in på frågorna om invandrare och tiggare och deras berättigande. Och Jimmy Åkesson undslapp sig. Sverige ska inte ha någon socialbyrå för världen. Och visst, hemländerna ska i mån av resurser göra sitt. Men alla de som borde ta det stora ansvaret och faktiskt inte gör det, vad gör vi då? Vad tiggare beträffar, magarna skriker efter föda idag i kroppar utplacerade på gravt hälsovårdigt underlag i vårt bistra kalla klimat. Magarna tar inte hänsyn till långbänksförhandlingar i nödvändiga strukturomvandlingar. Byt plats, Jimmy Åkesson, och alla rasistiskt drabbade och invandrarfientliga så kallade förtroendevalda. Alla ni som visar en sån historielös och totalt förlegad, infantil respekt för nuvarande geografiska och etniska gränsdragningar. Ja, jag säger som Thomas de Leva: jag tycker inte om länder. Makthavare, identifiera er en stund. Sätt er på gatan. Ge maktens pappskallar pappmuggar. Och jag tror att det räcker med en kvart för att erfara något.